jag har tänkt mig en orsapolska. Som jag lärde mig för jättelänge sedan. Det måste ha varit våren 91. Och anledningen till att jag vet så exakt, det är att då gick jag på Malungs folkhögskola. Jonny-kursen som den hette, Jonny Solings, hela läsåret. Så höstterminen, då var det väldigt mycket fokuserat på hantverket, spela fiol. Och jag hade då ganska nyligen lärt mig att spela fiol själv. Och självklart då gjort alla fel man kan tänkas göra. Så för mig var det här perfekt. Det var liksom en liten slump nästan att jag råkade anmäla mig till den där kursen. Jag anmälde mig till båda kurserna samtidigt. Alltså Jonny-kursen och Kalle-kursen. Jonny-kursen var alltså, som jag då fattade när jag kom dit, mera hantverket. Kalle-kursen var mera låtspel. Men för mig var det perfekt. För då hade jag, då fick jag en hel termin övningar. Jonny är ju 10 år äldre än mig. Och så jag var 35 och han var 45. Och jag tänkte då så här. Av någon anledning så kan han spela fiol. Och av någon anledning så kan jag visserligen hjälpligt spela fiol, men så mycket sämre. Jag köper allt du säger. Jag bestämde mig för att göra alla tokiga övningar och skalövningar och teknikövningar och sånt här hela höstterminen. Och det var jättenyttigt. Vårterminen fick Jonny slut på sina timmar. Alltså han gick in på övertid och till slut så fick han inte jobba mer övertid. Men då fixade han fram gästlärare. Och det var ju den tidens då stor spelmän. Bland annat Björn Ståby. Och att jag kommer ihåg den här låten, det beror nog faktiskt inte på Björn utan på en av mina kurskamrater som gjorde en text på en rast mellan låtutlärningarna. Hon sjöng ungefär så här då: sakta trillar toner hit och dit. Jag fattar ingenting, jag känner mig dum. Sakta trillar toner hit och dit. Jag fattar ingenting, jag känner mig dum. Och det är ju första reprisen, ton för ton. Så hon hade alltså fått in den här, men inte fått ut den här. Och det, ni som har varit på låtkurs, ni känner igen fenomenet. Man kan låten, men man hittar den inte på instrumentet. Inte än. Det kan ta en liten stund. Men det gäller ju, man får inte ge upp, utan man fortsätter och fortsätter. Till slut så hittar man, och då är låten helt plötsligt ganska lätt. Okej. Jag gör som jag brukar, jag spelar låten en gång och sen tar jag ner den sakta med de drillar som jag råkar göra och så sakta utan drillar, bara meloditoner och så upp i tempo igen. Och lyssna gärna på slutet, för troligen spelar jag bättre då. Nu håller jag på att flytta mig för att jag försöker att måtta in så att själva fiolen och hantverket kommer i fokus, om man säger så. Nu tror jag att du ser där du behöver se. Okej, sakta trillar. Den går i D-moll.
Vi tar det också då. Den går i D-moll. Och D-moll är ju... D, E, F, G, A. Sen kan det vara Bass eller B. C eller Cis. I den här låten är det alltid B. Alltså hög sjätte ton. Men det kan vara C ibland. Och Cis ibland. Så det är alltså en D-mollskala med hög sexa och låg sjua och ibland hög sjua. D-moll med B, C och Cis. Skalar bort allt onödigt, om man nu kan kalla det onödigt. Men du förstår vad jag menar.
tar vi en vända också med överdrivet fotstamp. För det är inte så lätt att känna liksom ettan och trean i den här. Va? Och då försöker jag lägga ettan på min vänstra fot och trean på höger. En, två, tre. Vi ses när vi råkas.